Idag avslutades den andra dagen i hovrätten i Jönköping i fallet om mordet på 21-åriga Tove i Vetlanda förra året. Och Aftonbladets reporter Amanda Hellsten, du har följt dagen från rättssalen. Har Johanna Jansson och Maja Hellman ändrat sina inställningar under dagen? Nej, det har de egentligen inte. Båda nekar ju till mord och vill ju att deras domar, de vill ju frias från mord helt enkelt, och det är inget de ändrar på idag. Vad handlade den här andra hovrättsdagen om annars? Det handlar väldigt mycket om rättsläkarna idag. Det är ju 4 olika rättsläkare som har hörts. Och alla har ju mer eller mindre lite olika syn på vad Tove har dött av. 3 av dem pekar ju ändå mot att Tove framförallt har dött av strypning. Den fjärde lutar mer åt att hon ska ha kvävts av magsäcksinnehåll, att hon har inandats det. Så det finns alltså lite olika utlåtanden, och det är det de har gått igenom idag då, för att ta reda på vad hon egentligen dog av. Så att det främsta fokus har alltså legat på rättsläkarna? Ja, precis. Det har i princip bara varit det som har avhandlats idag. Sen har ju båda tjejerna också hört, men det var 2 ganska korta förhör då. Framförallt det med Maja var väldigt kort. Och Eksjö tingsrätt, de dömde ju både Johanna Jansson och Maja Hellman till livstidsfängelse, men båda överklagade då sina respektive domar till hovrätten. Vad kommer avgöra det här fallet i hovrätten? Pratar man med experterna så har ju många pekat på att det är just rättsläkarnas utlåtanden som kan komma att avgöra det här. Men vi får väl se lite grann. Maja Hellmans telefon har ju också varit ganska avgörande i det här fallet. De har ju försökt ta reda på om hon verkligen sov eller om hon rörde sig under natten där. Och i onsdags, exempel förra rättegångsdagen, då pratar de mer om telefonen då. Så det är ju telefonen de har som teknisk bevisning mot Maja. Vi får se om hovrätten anser att det kommer hålla mot henne. Och annars är det ju rättsläkarnas utlåtanden då som är med den tekniska bevisningen när det kommer till hur Tove dog alltså. Sen finns ju Hannas egen berättelse också som de till stor del också lutar sig mot. Då de anser att det är förenligt med vad de också kan se i obduktionen då. En del av det i alla fall. Tack så mycket, Amanda Hellsten, Aftonbladets reporter på plats alltså i Jönköping. Du fortsätter bevaka det här och du kan följa allting kring det här fallet på aftonbladet.se och i vår app. Nu tackar vi för oss så länge.